Jag vill inte mer. Då kör vi den då. Vad är det för något? Scheherazade, jag vill att du berättar en saga för mig för att få dessa mörka timmar att gå lite fortare. Det sägs att en tjuv i den väldiga staden Bagdad. Ja, det är så lågt mixat, herregud. Ja, så den viskar under alla ljudväckna. Denna unge skur lyckade ta sig in på gården till en rik köpmanshus. Varför har med detta i ett Atlantis-spel återigen? Det är så jävla löst kopplat till Atlantis. Ja, jo. Det har de nämnt Atlantis en gång. Ja, och missat sammanhanget. Skattskrälle, gå och lek någon annanstans. Gå och lek någon annanstans. Så nu är det nu i någon annan person då alltså? För det är vi som säger det. Gå och lek någon annanstans. Gå och lek någon annanstans. Vad fan. Jag vet en annan person nu. Ja, okej, men vi är inne i hennes saga nu. Vet du vad jag upptäckte nu? Nej. Det här är den näst sista världen. Oh. Vi är snart färdiga med att spela. Tack gode gud alltså. Vi har bara kört alltså, lite över 2 timmar. Det är ingenting! Jävla fattigt spel! Det är ingenting jämfört med det. Och vem är du då? En tjuv? Han bryr inte om mig, jag letar bara efter en stege. Hur skulle tjuven kunna undvika att dra på sig vaktens uppmärksamhet? Öppna en sten, kasta den dit. Med vänster handen. Jävla kattskräle, nu ska du få! För det var ju antagligen katten som kastade stenen, ja. In under sängen. Jag ber så hemskt mycket om ursäkt, men det finns en... Du räddade mitt liv. Du kan be mig vad som helst och jag lovar att uppfylla din begäran. Vad som helst? Är alla tjuvar lika självsäkra? Är alla köpmansdöttrar? Mm. Vad fan är det här? Det här är riktigt, riktigt dålig påfyll. What the fuck, alltså? Jag vill ha en ros. En ros lika svart som den mörkaste natt. Och sen bling! Jättehögt. Som jag skulle säga att det var omöjligt. Men tjuven var förälskad. Tjuven var förälskad. Efter 2 sekunder. Så är det inte jävla höjt om var. Den tredje modellen. Nej. Bara ett ögonblick senare. Ja, nu. Ja, det blir mycket högre. Ja. Här har jag sett ett pussel, lite av det. Jag har bara sett en bild på det. Mm. Men jag tror att det är lite samma grej som den här djungelpusseln som skulle flytta runt. Nej tack, nej tack. Den var lite, det var lite klurigt på ett roligt sätt. Det men det var att utföra det. Ja, det tog lång tid bara som fan. Får man bli sedd här nu? Fan. Faktiskt. Va? Så bara kom upp någon jävla träsktroll. Ja, då var det dit man skulle upp hit då. Och här ska man ha någon nyckel. Och där har hon till. Ja, och där kommer hon. Till gärna en golem. Jag kommer ner här. Och en tredje. Jaha. Jaha. Har 3 sådana golem. Så vi behöver ta oss in till någon av dem antar jag. För att kunna ta oss vidare. För att få en nyckel till porten upp i tornet. Jag hittar inte vart här. Där är något. Den var inte fin alltså. Vi måste avleda den på något sätt. Finns det någon sten som ligger i närheten? Det har ju varit ett tema. Ja, klart som fan finns. Fan! Det är alltid det. Ja. Lägger kulan här. Men varför? Vad? Va? Ja, men ja, just det. Mm. Jaha, då förvandlas den ju till att nu kommer nu. Ja, men... Är vi enhörningen? Ja, så blir man jagad av. Men den ska dit. Så vi måste ändra vägen och gå och blockera vägen på olika sätt så den inte dör. Men det borde vara där vi blockerar då för att den ska gå framåt. Mm. Eller kommer de locka den att springa på andra håll kanske? Ja, ja. Det gör den. Så det är som en waypoint liksom. Ja, precis. Det kan det fan gå alltså. Ja. Och sen upp där. Ja. Ja. Den här gick ändå att lista ut, den var inte... Nu får vi ett enhörningshorn. Ja, okej. Okay. Och de där ska man då kanske använda till de som vaktar, antagligen. Jag tror. Ja, då är det nog inte det där då. Eller så är det bara att man ska ge det till de som är inuti, när man har klarat det. Men vad ska man då göra nu då? Ja, vad är fint.
Ja, här kan man stå och njuta. Nej, där är apan. Där är apan. Apan Bongo. I närheten där ska det finnas en klase med bananer. Kanske längs kanterna. Jag vet inte. Det är ju typ bananfärgat, men det kan ju smälta in. Precis. Där. Så, ge han en banan. Det kommer vara slutbossen sen. Okej, nu kan vi ta alla pinnarna. Vad är det då? Yeah! Åh, han fick en pinne. Hej, sötnos. Jag har något underbart dig. Jag har något underbart dig. Ja. Kan vi digga lite? Åh, den är för tjusande, tack. Jaha, ja, det var nyckeln. Ska man göra detta två gånger till? Ja, ja. Tjoho, jag ser fram emot det. Repetition, min favorit. Åh, oh, den är så vacker. Va? Vad händer nu? Det är en karta över tornet. Kan du spela så här en runda fia med knuff sen man får ta sig? Ja. Nu slutar du ikväll då. Du har ju redan fått en underbar gåva. Knas eller knas. Ja, ja. Var han inte kär i den här processen nyss eller det? Nej, han är. Han såg lite naket sen så. Jag lämnade snabbt. Och nu är det dags för min present till dig. Alltså, vad fan fick vi då? Jag vet det. Vi fick en nyckel, till nyckel bara. Ja, nu ska vi upp i tornet i alla fall. Ja. Va? Ingen ros? Och inte en skymt av trollkarlen? Tålamod, herre. Det kommer. Ja, men vad fan är detta? Nu har de sänkt ljudet så mycket så att det går inte att höra någonting av detta. Det är som att det spelar något roll. Nej. Ja, nej, det kanske hade spelat roll ändå. Vad fan är det här? Ja, nu ska vi ha kartan till något. Men vad händer nu? nu har de flippat ut. Vad är det här? Det är ett minispel. Vad är det här? Jag vet inte om man kan kasta. Okej, det är där vi är nu. När den är uppe så kastar man den så. Två. Ja, vi rör oss framåt. Vi rör oss framåt. Så många som det studsar på den. Och vi ska väl antagligen då kanske komma före. Alltså vad är det här för idé? Ja, det är konstigt sätt att presentera den på, för typ såhär, gick knappt att fatta det liksom, nyckeln. Ja. Va? Helvete. Det är så jävla knasigt, typ. Ja, men det är det som är, det är några helt andra som har gjort den här delen av spelet. Ja, men nu är vi hos den här jävla trollkaren som har en annan dödskalle. Och när vi tagit den så har vi vunnit den här leveln. Oh god, nej. Byter de inte färg nu också? Jo. Plötsligt var han ensam i en kammare och flöt omkring bland stjärnorna. Oh. Det här känner vi igen. Så man ska lägga det här mönstret kanske? Ja, eller inte bara det. Titta runt omkring dig. Det är olika stjärnbilder där, och där och där och där. Kanske ska lägga allihopa. Skit! Ska jag bara skita i det och kolla fast? Ja, kolla fast. Sen bara, du kan klippa detta sen va? Så det såg som att vi listade ut det. Så efter vi har lagt det bara, fan vad bra jobbat av oss. Så. Ja. Fan vad bra vi gjorde det. Fan. Ja, men nu ska vi upp på trappan då. Ja, men, nej. Vad är nu det här? Raka vägen in i nästa helvete. Vad är det som händer nu? Jag orkar inte. Fan. Vad är det? Det är några pilar som drar åt något håll och några åt andra. Alltså. Efter det här vill jag aldrig spela ett Atlantis-spel igen. Alltså det... Man ska få ut de fyra, antar jag. Hur vet man vilka som man trycker ut och in? Nej, bara trycker vi. Det ser där ju fyra rutor så. Ja. Man ska öppna de här fyra, för de här ska åka ut och ska man ta grejer från dem. Men då måste man ju liksom memorera vilken som gör vad. Och ibland om man klickat i på vissa så blockerar det andra från att gå och trycka på. Vilken var det som fick ut den där nere då? Ingen. Ja men för helvete. Vi kollar det, också. Alltså det här, alla grejerna hittills har bara varit sån frustrerande skit. Läs den titeln. Läs den titeln bara. The first correct combination. Är det första av många? Vi måste på något sätt nollställa det. Det är lättare sagt än gjort. Ja. Det är liksom som att du måste göra det rätt från första början annars ska bara gå. Är den stängd? Är den stängd? Alla är stängda utan den där uppe. Var det ingen som speltestade detta? Hade de ingen som typ så här, kan du testa spelet innan vi släpper det?
För då hade den personen sagt, det här är skitdåligt. Ja. Eller så var det typ så här, de hörde in någon släkting till att göra det. Mm. Och den vågade inte säga bara, oh, vill ju inte skapa osämja i familjen nu då. Nu? Är den stängd? Nej, den är stängd. Om du går bort dit och tittar, så visst är den öppen. Ja, den är öppen. Men, nu är den stängd nu. Okej, nu. Tian. Det är tian. Den. Två. Elva. Tre. Titta ner. Nu går de öppna. Det alltså, var det första pusslet. Det var det första. Det kommer ett till. Lika roligt. Likadan skit. Och jävla låda här också. En svart rot. Jag hade blivit fett besviken om jag fick det från min älskling. Han bad om och fick sin älskades hand. Det fick många lydiga barn. Många lydiga barn. Oh, vilken lycklig slut. Alla barnen var lydiga. Men slutet på den här sagan har ännu inte skrivits. Hur går det? Jag har kanske den information som du behöver för att komma åt skatten. Vad det nu är för något. Jag förmodar att du inte har glömt vad delfinen sa. Nej, det har jag inte. Jo, det har vi. Nej, det har jag inte. Tredje till höger. Fjärde till vänster. Stopp, stopp. Det där är ju rena rappakalja. Delfinspråk antagligen. Jävla löjligt. Alltså, ja. Och nu ska vi kanske komma ihåg allt det där. Rappakaljan som de snackar om. Slutligen går du in genom den första dörren på höger sida och den sjätte på vänster. Ska vi skriva upp det? Ja, gör det. Sen är det första till höger och sjätte till vänster. Du har tagit dig förbi korridorerna. Okay. Välkommen, välkommen. Bara hoppar in i detta så. Och var är vi nu? Om inte Shambhala. Precis som i tvåan, men vi har inga flygande fiskar lite. Lite besviken är. Vilka är det här nu då? Nej, inte ännu. Ska vi börja om från början igen? Du har tagit dig förbi korridorerna. Välkommen, välkommen. Jaha. Ja, det är bara beta av skit. Det är dags för klimaxet. Nu blir det exposition. Tjo! Vad har du gåvan? Nej, så ska du inte säga. Du har tagit dig förbi korridorerna. Man ska fråga i rätt ordning. Ja. Så det här alltså, är bara trial and error liksom. Du testar tills du... Ja. Jag skulle vilja veta hemligheten. Det planetariska sinnet. Du delar med dig av gåvan till andra i samma belägenhet efter eget gottfinnande. Men kom ihåg. Kunskap är ingen garanti för visdom. Kan man gå till här nu då? Nej. Så ska du inte göra. Ja, men så helvete. Ska vi göra allting från början nu? Ja, jag kommer inte ihåg vad vi gör nu. De måste ju designa det så här med vilja bara för jävlas alltså. Kunskap är ingen garanti för visdom. Han säger ju det. Kunskap är ingen garanti för visdom. Det betyder att man har ju vant sig vid att nu ska man gå till han när kameran är vänd mot honom. Men det ska man inte göra. Åh! Oh. Ska man ju fråga henne om den. Vad har du gåvan? Den ligger och väntar i dammen. Jag tror att det här är slutbossen. Det är det vi spelar just nu. Ja, det blir inte ens någon liten trip till Atlantis. Nej, det är liksom två gamla gaggiga pensionärer. Som man ska prata med i rätt ordning. Ja. Går ut i sjön nu då. Oj, nu simmar hon hela vägen till Atlantis. Det här är hemligheten. Vad glad jag är att vi har spenderat här många timmar. Den här skiten. Jag är i alla fall glad att det snart är över. Dödskallen! Den är borta! Du har hemligheten. Min hemlighet. Ge hit den nu. Annars pumpar jag dig full med bly. Var är han? Alltså? Jävla idiot! Han gjorde, han sköt inte den någon gång, utan bara jävla idiot. Jävla idiot. Jag tror att man förlorade det här alltså. Ingen som bara, Lara Croft var oförsiktig. Så bara, jävla idiot. Vad fan händer nu? Nej. Inte här igen, nej tack alltså. Men gå tillbaka om det går. Vi kom ut här. Och nu kan vi... Halt! Halt! Är det någon som sett på oförsiktigt?
Alltså den där dock, jävla idiot, den går typ inte att slå. Alltså. Jävla idiot! Jävla idiot! Okej, nu är vi in här. Du kan inte bara den, man kan inte trycka på. Om man går dit igen, finns det något annat man kan göra? Man måste ju kunna gå åt det här hållet, man ser ju för fan. Ja, men det kan man inte. Det finns ingenting att göra. Det blir bara grej nu alltså. Ja. Men det, va? Man ska ha en fackla. Är det en sån där typ, du skulle plockat upp den första. Typ. Man ska använda en fackla och slå han i huvudet, typ. Nu? Ja, nu. Vad fan är den här facklan? Va, men, va, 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 nej. Nej, nej. Vad annars? Ja, jo. Ja. Okej, nu ska vi se vad, nu ska vi visa vad detta var alltså. De kan ju ta sig i röven så jävla hårt alltså. Kör upp den ficklampan hela vägen upp så ni spyr upp den igen. Det här är spiller sig när det är som sämst. Alltså okej. Oj, där. Där slänger vi på den. Mm. Så. Dags att sticka hjälten. Då kör vi. Vänta. Var är bilnycklarna? Jo. Nej. Ja, men för helvete. Det är knappt haft någonting med Atlantis att göra heller. De nämnde det vid ett tillfälle och vi typ lyssnade när det hände. Är vi dog? Annat item här man ska ta då. Jag hoppas jag får tag i rätt nyckel. Nyckel? Nyckel är det Gunde Svans. Nycklar. Skynda. Annars skjuter de på oss. Vänt. Nej. Ja, jag såg exakt som sak här. Ja. Du kan ta ett par nycklar. Jag såg det där också. Jaha, okej. Okay. Det var därför jag sa, hoppas jag får tag i rätt nycklar. Ja, för nu har vi tagit nycklarna till den andra bilen så vi kan inte köra efter. Så nu kan vi köra. Vilket klimax. Ja. Nu kör vi iväg. Imorgon kommer jag att befria källan. Ja, men ikväll stannar du hos mig. Jag har en hemlighet som jag vill dela med dig. Zooma in på kamelen. Och sen, the end. Ja, det där var alltså Atlantis 3. Alltså. Ja, vad ska man säga? Det är en liga under tvåan. Som var en liga under ettan. Yeah, som var en liga under de flesta skitspel. Alltså. Hur kan det bli sämre och sämre för varje spel? Jag fattar inte. Och det känns också som att det fanns liksom inte mycket content i spelet. Nej. Det var väldigt få ställen man kunde vara på, väldigt lite som man gjorde. Liksom. Ja. Men vi klarade inte på en dag. Vad körde vi? 5 timmar? Jo. Vi fick kolla upp väldigt mycket. Jo, men alltså, inte mer tidigare egentligen. Egentligen, nej. Vi la halva tiden jämfört med ettan och tvåan. Mm. Det är ingenting. Vilken high-note sluta på alltså. Ja. Och sen kraschade det. Ja. Men det var ändå lite in-character. Alltså. Ja. Slutet på hela trilogin. Ja. Det bara kraschade och sen. Det sista vi ser om Atlantis bara. Det stängs av. Ja, jag känner mig bara tom på insidan. Ja. Man hade ändå väntat sig att trean, då steppar upp lite grann va. Mm. Men nej. Nej. Man inte. Knappt ens försökt. Det är patetiskt. Ja. Jag är så besviken på hur det är, alltså. Nej, nu räcker det alltså. 4 och 5, det kan ni glömma, okej? Okay? Ja. Nej. Aldrig mer. Ingen mer Atlantis. Jag har aldrig hört talas om den jävla ön. Vi får köra andra spel. Ja. Det var allt för idag. Yep. Vi ses i nästa Let's Play. Tack för att ni kollade. Hej då.